roligare. Det kanske är en fråga man ställer sig så här under Almedalsveckan. Och den frågan ställs också i det nationella humorvalet. Omröstningen som genomförs på nätet nu under Almedalsveckan har gjorts av humorlobbyisterna Therese Halling och Helene Lindqvist och komikern Karin Adelsjö. Välkomna ska ni vara till P4 Extra. Tack så mycket. Varför har ni gjort den här omröstningen? Ja, och framförallt så har vi ju frågat de som är i Almedalen vem de tycker behöver bli roligare. För vi tänker oss att de som är här är proffs, de är insatta, de lyssnar på politiker, de tar del av den politiska debatten. Och därför vet väl ingen bättre än dem vem som behöver. Varför ville ni ha reda på det här då? Vi vill ha reda på det därför att vi tycker, grunden är egentligen så här. Jag hade tänkt att åka hit och utbilda alla politiker som vill en gratis kurs, genom en gratis kurs i humorcoachning. Men det var så många som anmälde sig, vilket är jättebra. Men jag hinner inte coacha alla. Vi vill ju att svensk politik måste ta in mer humor. Vi måste bli roligare. Och det är inte att vi ska skämta om sakfrågor. Utan att vi måste få lite roligare, lite mer glimten i ögat. För att folk ska orka lyssna på politiker. För att folk ska orka engagera sig. Det är för tråkigt i svensk politik. Så det var liksom grunden. Men när det var så många som anmälde sig så kom Therese och Helene och sa, men kan inte folk som är i Almedalen välja själva istället? Och så var det. Så ni får berätta vad ni har gjort nu. Ja, vi har gått runt och haft valsedlar och haft med oss en valurna. Och sen så har man fått rösta på den partiledare som man vill ska bli roligare. Och vi har fått in över 700 röster här på Almedalen. Mm. Det är många som har engagerat sig. Ja, och det är inte alla som har röstat. Liksom. Många har ju röstat på den, alltså sin egen partiledare, eller hur? Ja, men precis, för de har haft lite olika taktiker i hur de röstar, men de allra flesta har ju tittat att det är ett så bra pris att vinna den här humorcoachningen. Så då röstar de strategiskt och röstar på sin egen partiledare. Ja, för jag får fundera just på det, den partiledare som får flest röster, ska man kalla han eller henne för vinnare eller förlorare?